För att komma igång med matriser öppnar du uppgiften och så klickar du på knappen för att lägga till matris. Här kan du skriva en titel för matrisen, vilket är väldigt bra om du vill återanvända den i något annat sammanhang. Här under finns också en del inställningar att göra för hur matrisen ska funka. Det går att göra dem i efterhand, men det går också att göra dem redan innan du börjar lägga in de olika kriterierna. I det här fallet vill jag ha en matris där jag skriver kommentarerna i fritext, så jag bockar i jag kommer att skriva fria kommentarer. Och jag vill inte att poängen ska vara synliga, så jag väljer att ta bort poäng från matris. Tänk på att i Canvas värld finns alltid poängen någonstans i bakgrunden, men på det här sättet blir de inte synliga för studenter. Sen är det bara att börja lägga in bedömningskriterierna. Så jag klickar på pennan här för att lägga in det första. Och så klickar jag på uppdatera. Och sen så klickar jag på plustecknet här för att lägga till ett nytt. Och då kan jag antingen välja att göra ett helt nytt eller att duplicera det jag redan gjorde och göra ändringar i det. Jag vill ha ett helt nytt. Och när allt är färdigt så klickar jag på uppdatera matris här längst ner. När det är dags att bedöma arbetet går jag till SpeedGrader och här klickar jag på visa bedömningsmatris. Sen behöver jag dra ut lite här för att jag ska få bättre med plats. Så någonting. Och då har jag färdiga rutor här för att skriva mina kommentarer kring de olika kriterierna. För just matrisen med fritext finns en särskild finess. Här kan jag bocka i att jag vill spara en kommentar, så kommer jag att kunna använda den även till kommande studenter. Och när jag är färdig så går jag längst ner och klickar på spara. Och sen kan jag också ställa in den samlade bedömningen för uppgiften. Och som jag sa innan, när jag kommer vidare till nästa student och väljer visa bedömningsmatris, så har jag mina sparade kommentarer här och kan klicka in dem och sen också skriva till något ytterligare i de kommentarerna om jag skulle behöva.